Guds död, så visas nu hans bilder i en stor utställning. Joakim Strömholm har ärvt en av 1900-talets mest hyllade bildskatter. Detta skulle ju kunna vara ett ok. Hallå. Men inte för Joakim, för när drygt 1000 av hans pappas bilder ska bli ett par hundra till utställningen CHR är det mest bara spännande. Ja, alltså, det här är ju en sån här bild som jag, när jag såg den förra året, när jag gjorde Place Blanche-boken, så undrade jag liksom, vad fan min pappa höll på med. Eller varför han inte har tagit fram den här bilden. Det hoppas jag han är glad att jag har gjort nu. Mm. Att jag har valt ut den. 1, 2, 3, 4. Exakt. Han hade då en utställning på NK-teatern 1965, det var den första, som blev skandal. För att när de upptäckte att de här söta flickorna var faktiskt män, så tyckte väl NKs kunder att det var lite omtumlande, som censurerade den ganska kraftigt. Det är väl den här då som är... Ja. Lite lös nu för tillfället. Det är också en väldigt okänd bild. Men jag ser skumma bilden med den här. Mannen där, som sitter där. Mm. Och det här är ju Tonya. Som sen inom några sekunder blir blond och hur förförisk som helst. När han träffade de transsexuella så tror jag han hittade några själsfränder. Han hittade någon som var utstötta, någon som ville bevisa någonting och några som var envisa, nyfikna, lite fåfänga naturligtvis. Och alltså, han kände att det här var något äkta vara av vilja. Han älskade att chockera folk och utmana folk och... Man får gissa själv vad det är man ser. Han förklarade ingenting om den där eller varför. Många ser en levande pojke som ligger i en vedhög och plirar lite grann. Och så ser de en död flicka med utstående ögon. I själva verket är det tvärtom. Hon lever. Han är död, väntar på att kremeras i Calcutta. Som pappa var han värdelös, om man säger så. Som kompis var han helt underbar. Men han blev aldrig en pappa för mig. Jag tror aldrig jag kallade honom pappa. Han var Christer. Frågade jag honom varför han inte var hemma hos mamma när jag var född. Så sa han, alltså, barn luktar illa, säger han. Så det var hela tiden provokation. Han undervisade med provokation genom att riva sönder folks bilder. För att se om de hade karaktär nog att göra en ny bild och komma och visa en bättre bild. Hur ska någon annan kunna se det här då? Om inte vi ser det ens en gång med lupp. Han var väldigt noggrann med hur det skulle se ut på utställningar och så vidare. En gång lär han ha kommit in till något galleri i Lund. Så då kommer han in en timme innan vernissagen och bara säger, det här liknar arsle. Häng om. Och då fick de göra det. Men kan du tänka så ibland att nu inför den här utställningen om Christer hade kommit in och vad hade han tyckt, tror du? Han kommer bli jättenöjd. Jag lovar.